också från Bojol. Har han passerat bäst före datorn? Du har sett honom mycket i Champions League den här säsongen. Nej, han har varit otroligt bra hela året. Han är ledare i starten i Barcelona. Han fightas mest av dem alla. Och han gör väldigt sällan misstag. Han räddar dem ett flertal gånger när de bara är så att säga 2-2, 3-2 till exempel. Och på kontrar. Hej då, Sara. God natt. Hej då. Tack Staff. Många av oss mål. Han skulle få chansen att spela från start. Men... Vad händer med TV? Strömmen kanske gick. Ska vi kolla? Jo. Fan vad det var mörkt. Jag vet, men jag har en lampa. Vänta. Ska jag gå in och kolla? Jag vågar inte. Men jag kan gå in och kolla så kan du stanna här. Jo. Okej. Okay. Hej, hittade